Ja, det var riktigt bra. Det var mycket prat om det. Så man blir nästan förvirrad om det. Den mjuka sidan är ju svag. Och alltså att man oftast jobbar med den som är stil. För att man, och då gör du bara den sidan starkare. Och hur man kan få på den. Motsidiga, ja. Han vet ju hur han är. Han vill ju överbevisa hur han skulle komma.